om cirka minuten startar loppet. Lycka till ni som deltar på dagens dubbel och ni som är kvar på V75. Ni är ganska många faktiskt. Jag kan dessutom säga att efter dagens dubbels första avdelning, oj vad han tog i den tekniken, det var värst. Får ni också möta mannen som plockade hem hela potten på V86 för förra onsdagen och kvitterade drygt 22,5 miljoner. Dagens dubbel, V75-6. Sen är det ju många hedershästar här som har gett oss mycket glädje på banorna genom åren, så att nej, det ska nog bli mest njutning. Och så skön prestige på, ja, på Sverige. Absolut. 10 av de vassaste kallblod som vi har bakom startbilen. Det är dags för unionskampen vid 75-mans sjätte avdelning. Mm. Snabb start av 4 Lovedragen som bara pixlar till ledning. Då är frågan vad som händer här näst. Vem är först fram och övertar? Och nu har det som vi släppa 5 Odin Tabak har snabbstartat. Utvändigt finns 6 Tekno Odin ute i tredje spår ingången till första kurvan, liksom 7 Myring Jerker. 5 Odin Tabak finns utvändigt. Släpper Adison? Ja, vi får väl se vad som kommer fram och ställer frågan nu då. Först och främst om de ställer frågan ordentligt eller inte. Just nu så ligger de och släpper en handling då. Oskar Andersson har på väg att släppa ner 6 Teknoring med Örjan Kivström kvar ut i tredje spår 7 Myrenge Jerker 500 meter efter 1.18,4. Ingen Teknordin öppning men ändå en rask öppning. Och då är frågan om Teknordin kommer till ledning i fas 2. Ja, han prövar ju nu rejält och det ser ut som att Erik Arlesson är på väg att släppa här. Så att det var ju ett vinnande drag av Örjan Kivström i alla fall. Nu fick ju Myrenge Jerker utvändigt här nu istället och Oskar Jannesson hittade ju andra par utvändigt nu. Tredje ytter för 3 Kleppeslauren lägger ner i andra spår 2 Broviking. Fjärde ytter Adrian Solberg Axelsson har chansat invändigt med favoriten 9 Otre Herakles och det finns om 4 på innen samtidigt som 6 Teknodin passerar 1000 meter efter kilometertiden 1.19,3 och alldeles strax ger sig ut på slutrundan. Snett ytter alltså 7 Myring Jerker. Och frågan är om Oskar Jannesson kunde ha varit mer aktiv och testa för ledning? Ja, det var det jag trodde att han skulle göra, att han skulle köra före Örjan för att se om han kunde få överta ledningen från Erik Adelsson. Men han valde att inte pröva att släppa ner Örjan och ja, då gled han till ledning istället. Så att, ja, vi får se vad som händer här nu, men jag tror att det kan ha varit det vinstgivande draget. Ni har det hela favoriten på innerspår nu ut i andra spår. Där 3 Kleppeslauren påbörjar sin attack ut i tredje spår. Ledande 6 Teknodin pressar av 7 Myring Jerker. Spana in Kleppeslauren. Och här snackar vi en häftig långsida. Teknodin har gjort sitt, tar över, gör 7 Myring Jerker. Men det är väl bara temporärt. För gissa vilket slut det är hos Kleppeslauren. Ja, nu går det undan värre alltså. Nu kör de för fulla muggar här allihopa. Och ja, de drar ju iväg lite de där framme. Sällskap biter ifrån sig bra, håller ut Kleppeslauren i andra spår. Där bakom närmar sig faktiskt Flex är framme som tredje. Fjärde 9 Odd Herakles längre ut försöker 8 Ingbest. Han är tappen 7 Myring Jerker. Han är sida vid sida med 3 Kleppeslauren. In på upploppet, invänder 7 Myring Jerker, utvänder 3 Kleppeslauren. Han vägrar ge sig Myring Jerker, han tvingas till slut. 3 Kleppeslauren, invänder 7 Myring Jerker som kommer tillbaka hela tiden. Det är 7 eller 3, de är sida vid sida med Stenort. Det är Stenort. Och jag undrar om inte Myring Jerker är först. Jo, jag vill tycka mig se det i alla fall utan att säga någonting för mycket. Men det såg ut som att han har rundat en invändigt. Vilket lopp han gör. Och vilken fight. Vilket upplopp. Ja, verkligen alltså. Han är ju ung i sammanhanget i det här loppet. Han är enbart 7 år. Vi har Invest som är 6 år. Annars så är de andra äldre. Jättekul att se en häst som du säger är tämligen färsk i de här sammanhangen och gör en så pass bra prestation. Det var riktigt, riktigt bra. Ja, knallhårt. Det är det enda vi vet. Ja, det var ju stenhårt i mål. Jag tror man rätt. Kleppeslauren var den som höll farten bäst. Nej, förlåt. Myring Jerker. Det är ju tufft. Han tog det på bara. Alltså, det är, vilket lopp det blev. Mycket lopp. Myring Jerker.
Sverige var den som höll farten bäst. Kolla, de är bra där bakom. Ja. Nowhere to shot. Däremot så var det en Technodins sorti från tätbanan, vad menar du? Det kändes inte som att... det var ingen idé alltså. Han var trött redan på sista långsidan. Nu fick jag springa 19 första varvet. Det är klart att det är tufft, men det där var... Sådana där gamla mästare ska få lägga av. Det är samma sak med Odin Tabak. Han var inte bra idag. Han tog slut där 400 kvar. Han fick springa lite utvändigt, men det kändes som att det inte sin bästa dag. Det är några stycken här som var lite svaga idag faktiskt. Men det, är ju, det blev ett jättefint och dramatiskt lopp. Ännu inget resultat. Det är stenhårt i mål. Den de filmade 7 mer än Jerker som är färsk i gänget och som inte tillmättes några stora möjligheter att vinna, men var den som fick det tuffaste löpningen. Ja, han är bara stark den hästen, och han gynnades av att det blev väldigt, väldigt hård kamp på hela vägen, och han håller alltid farten. Det kan ha avgjort, men det kan också ha varit Kleppeslauren som fick dit en nosa. Kleppeslauren som har ett litet rykte om sig kanske, att inte vilja bruka sig för fullt och bli gärna två eller tre. Ja, men idag så utmanar jag en ledare här, och Björn Jänke får, alltså han var riktigt, riktigt bra. Det är en häst som har en inställning och orkar gå de här tuffa, så att säga, tempo den sista biten, så att men vi får avvakta. Men det känns... Det här långtid har jag ingen aning om vem som har vunnit. Nu är det bara... Nu kommer resultatet.